monsterdricka i Norge till monsterpris. 45 kronor som hittat. Sen kom vi in i Sverige. Då kostade han 14,50. 14,95. Det var lite prisskillnad det. Hej älskling. Ja, hej älskling. Du, det är någon som har tryckt på länken igen. Sätter du igång filmen igen, då är du snäll. Ja, men fixa det. Bra. Ja, tack. Puss, puss. Hej då. Puss. Hej. Coming to a YouTube channel near you. Based on the incredible true story. Hej och varmt välkommen till Hudik People. Vad kul att just du tittar in. Vi har nu kommit till del 9, sista delen av husbilsresan för den här gången. Men vi kommer naturligtvis att titta på fler äventyr, så häng med även i fortsättningen så att ni inte riskerar missa vad vi hittar på. Jag ska inte göra den här videon lika lång som förra, för när vi kom till Lofoten i förra delen, som liksom var själva huvudnumret, fick vi inte så många views. Jag tror att det beror på att filmen var 55 minuter lång. Jag har gjort den här lite kortare. Vi kom inte att filma ända hem, det glömdes liksom bort för man var lite uttömd på energi och så. Men vi kommer börja med att besöka Tärnaby en kort sväng. Sedan får vi vidare till Stekenjokk, Björkvattnet, Gubbhögen, Döviken, Plåtviken och sist Gallströmmen. Så häng med, och för all sin dag, glöm inte att prenumerera och gilla. Nu kör vi! Tror ni inte att den första vi träffar på är Ingmar Stenmark? Men det där är inte Ingmar Stenmark. Jo, men det ser du väl, han har ju till och med slalompinnarna med sig. Nära till forsen, nere den. En grillplats, där satt de igår och grilla. Ja, såg vi sen. Annars hade vi kunnat gått ner och grilla vi också, men vi såg det inte förrän de började gå hem. Här har vi en bastu som man kunde låna då. Tyvärr är han låst så jag kan inte öppna och visa hur han ser ut. Men han såg ganska nybyggd ut faktiskt. Då var det ju nära ner till forsen här och bada. Här kan du både fiska och bada. Det var faktiskt stora fiskar som går här. De har satt upp skyltar på väggen med fiskar som de har fått. Visar hur stor de var. Ska filma lite på det sen. Jag skulle ha fiska, men vi ska åka idag. Vi kom lite sent igår. Lite onödigt. Vi har satt fiskekort och bara fiska en timme. Så tyvärr var det ingen fiske. Men jag skulle vilja fiska när det går så stora öringar här. Här uppe på väggen då sitter det kopior på fiskarna de har fått. Alltså storleksmässigt står ju vad de har fått för, vad de har använt för drag och sådär. Och när de har fått dem och hur stora de är. Så kolla på dem sen. Och jag ser ju att det är Ingmar. Men det är ju Ingmar i småstadsliv du tänker på. Men är inte Tärnaby en småstad då? Och för att få vara med på den här väggen då, så måste man ha fått en lax på över 2 kilo. Så de flesta ligger på mellan 3 och 6 kilo som sitter på väggen. Ja, så fort man stannar då kom det massa med bromsar runt bilen, som man varit inte så jättesugen på att gå ut det. Men vi har en spindel som bor i backspegeln där och han borde få jättemycket mat, men jag tror till och med han blev rädd och kröp undan. Han har blivit större och större för varje år vi har haft med han.
När vi åkte på vildmarksvägen ner mot Gäddede så kom vi på att här i kring ligger ju faktiskt Fjällgården i Björkvattnet. Fjällgården är en semesteranläggning som vi har på mitt jobb, Kommunal Mellersta Norrland. Det ligger fint placerat vid foten av Portfjället och här kan man ju fylla dagarna med sevärdheter. Man kan vandra, plocka bär och svamp, fiska och på vintern naturligtvis både skoter och åka skidor. På kvällarna så kan man koppla av i en skön och varm bastu. Fjällgården har 3 stycken 4-bäddsstugor och 3 stycken 3-bäddsstugor. Och de är fullt utrustade med både tv, kök, dusch och toalett. Grillkåta finns i anslutning till huvudbyggnaden och den får man ju naturligtvis låna. Vi hyr ut till både medlemmar och icke-medlemmar. Och medlemmarna har naturligtvis ett fördelaktigare pris. Vi har även en semesteranläggning på Höga Kusten som heter Yang. Det ligger mellan Docksta och Ullånger och inte så långt ifrån Skuleberget. Skulle man vara intresserad av att hyra så googla upp Kommunal Mellersta Norrland så hittar du både telefonnummer och mejladress. Ja, nu är vi på Gubbudden. Nej, Gubbhögen. Gubbhögen. Vi har tagit oss en fizzy drink. 2 fiskar fick jag utan fiskekort. Men jag tänkte åka in till byn och köpa lite ostbågar till kväll. Så vi såg att det stod en taxi här. Frågade om man kunde skjutsa in oss till byn och köpa lite ostbågar. Då pratar de inte svenska. Ja, broms. Ja, men nu frågade vi om de kunde skjutsa in oss då. De bara, tror du att vi är någon jävla taxiverksamhet? Ja, jag har ju gul skylt, sa jag. Ja, det visade sig att tydligen så hade alla holländare gul skylt, så nu är vi ovänner med dem. Inga ostkrokar blir det. Och inga ostkrokar. Får ta en till fishy drink då kanske. Nej, fizzy bubble. Fizzy bubble. Big bubble. No trouble. See you later. Jag var ju dum som nämnde någonting överhuvudtaget om den här taxiverksamheten. Inte visste jag att han var så här lättkränkt. Han gick ju i taket direkt, den där gubben. Ja, skit då. Inte så liten. Wow! Mm. Nej, nu släppte den. Ja, nu har vi fixat lite fisk från Indalsälven, tror jag det hette. Abborre. Kocken, hon fick största fisken. Ja, Anneli lagar maten.
Ja. Fisk ska det vara. bra ställe här på Galtströmmen. Vi beställde en skål vatten till Kalle och då ingick det en varsin öl till husse och matte. Perfekt. Det var ett bra ställe. Ja. Ja, idag är det midsommar då. Midsommar? Nej. Ja, men fan, jag såg ju midsommarkransen här.
stood out 'cause you were in red. Then, against my intentions, I let you turn me violet instead. Summer high, met you in August. New York, back to my cold apartment. Distance sucks, but at least I'm still with you. White out skies, middle November. You and I flakes. Det är lustigt. Under alla år som jag har varit här på Galtströmmen så har alltid den här gubben kommit ner minst 5-6 gånger per dag. Han bor några kilometer härifrån men har ingenting med ställplatsen att göra i övrigt. Står en bil här, ja då blir han jätteglad. För antingen får han säga åt någon stackare att flytta sig omedelbart för man står i vägen för båten bakom. Eller om han är trevlig, trots hans burdusa sätt så blir han trevlig och berättar om båten som är hans ögonsten. Lyssnar du bara klart, ställer några frågor så får du kanske stå kvar där över natten. Men annars åker du därifrån med buller och bång. Tack för att ni tittade och hoppas att ni prenumererar så att vi snart ses igen. Och ett extra tack till dig som har tittat ända till slutet. Det betyder jättemycket. Tack så mycket.